Här är en tågtabell som visar sträckan Silvervik till Fiskholma. Vi börjar med att titta på den här första kolumnen. Och då är det tåget som går 9.30 från Silvervik. Och då är frågan så här: hur lång tid tar det att åka från Silvervik till Fiskholma om man åker klockan 9.30? Alltså från 9.30 till 11.05 när tåget är framme i Fiskholma. Hur lång tid är det däremellan? Och då finns det ju lite olika sätt att göra. En del kan säkert räkna lite snabbt i huvudet, men om vi ska skriva ner hur vi räknar så är mitt tips att vi gör så här. Vi börjar att titta hur lång tid, så där ska det stå, 9.30 till 10.00. Alltså hur långt det är till närmsta heltimme. Det är ju 30 minuter. Och så tittar vi, jaha, hur långt är det kvar sen då? Då är det ju fram till 11.05, så då kan vi ta nästa hela timme från 10.00 fram till 11.00. Och det är ju 60 minuter, eller om vi vill skriva en timme. Och då har vi ju från 11.00 bara 5 minuter kvar då, tills klockan är 11.05. Och det är ju 5 minuter. Så. Och då är det där vi ska räkna ihop. Så att från 9.30 till 11.05 så har vi 30 minuter plus en timme plus 5 minuter. Och det tillsammans blir, det kan vi räkna i huvudet, tänker jag. En timme, man kan skriva timme bara sådär om man vill, så lite, som en liten förkortning. En timme och 35 minuter. Så lång tid tar det alltså att åka från Silvervik till Fiskholma. Vi tar ett till exempel på det. Vi behåller samma tabell. Och då är frågan så här: Frida åker med tåget från Loheda med avgång 11.15. Loheda ligger där, 11.15. Därifrån ska hon alltså åka. Hur dags är hon framme i Fiskholma? Hon åker 11.15 och ska då alltså vara framme i Fiskholma 12.25, kan vi se där. Så svaret är 12.25. Så här gäller det att man förstår att man ska gå neråt i tabellen för att titta hur tåget fortsätter att gå. Så att man inte råkar gå åt det här hållet, för då är det ju bara Loheda. Det är alla avgångar från Loheda. Hur lång tid tar tågresan? Alltså därifrån till dit. Från 11.15 till 12.25. 11.15 till 12.25. Kan vi göra som vi gjorde på förra uppgiften. Vi börjar titta från 11.15, hur långt det är fram till närmsta heltimme. Nästa hela timme är 12.00. Och det är alltså 45 minuter. Från 11.15 till 12.00 har det gått 45 minuter. Eftersom en timme är 60 minuter. Så från 15 upp till 60 är ju 45. Sen har vi från 12.00 fram till 12.25. Och det är ju alltså 25 minuter. Så de där tiderna har vi som vi ska addera, alltså lägga ihop. 45 plus 25 minuter. Och då får vi ju tänka så här, från 45 upp till en timme är ju 15 minuter. Så det betyder att vi behöver ta 15 av de här minuterna för att komma upp till en timme. Vi skulle kunna tänka så här: 45 minuter plus 25 minuter är samma sak som 45 minuter plus 15 minuter plus 10 minuter. Jag delar upp 25 minuter i 15 plus 10. För då kanske vi lättare kan se att 45 plus 15 är ju 60 minuter plus de där 10. Och då ser vi att, jaha, det där är ju en timme. Alltså, en timme och 10 minuter. Så lång tid tar det att åka från Loheda till Fiskholma. En timme, 10 minuter.